Hej kompisar, jag tänker att jag ska ta tag i och levla färdigt den här hästen jag hållit på så länge nu, känns det som. Ska se om det är en... Nej, de här vill jag inte göra. Jag är lat. Det här är min favorit. Jag tänkte att jag skulle berätta för er hur det var när vi köpte vårt första hus. Så det här blir en storytime i ett levlingssäng. Jag tänkte det kan vara kul att variera lite från frågorna och så. Jag vet inte, det kanske inte är någon som är intresserad av hus och liknande och så här. Men jag tänker att jag berättar i alla fall. Och det började med att vi tittade på gårdar. Alltså vi vill ju ha en gård med lite mark och helst möjligheten att kunna ha hästar hemma. Och vi tittade runt och... Alltså vi hittade inget direkt så som var liksom inte svindyrt. För att alltså så fort möjligheten att ha häst finns på en gård så då ökas priset upp rejält. Jag tänkte gå till ranchen. Jag latlevlar idag. Så jag tänkte inte göra alla tävlingar till. Jag gör de som jag tycker är roliga och som går fort och ger mycket XP och sådär. Så alla hus, eller gårdar då, som vi tittade på där det fanns möjlighet att ha häst. Det behövde liksom inte ens finnas ett färdigt stall på gården. Utan det kunde liksom bara vara att det var lite mark till. Och kanske någon fallfärdig lada, så stod det så här: möjlighet till hästgård. Och man bara, ja jo, men då ska man först lägga flera miljoner på att köpa gården. Och sen, alltså minst en miljon till på att bygga upp ett stall eller så. Alltså visst, man kan komma undan billigare om man har uteboxar eller ett utestall och så här. Alltså mer som en lösdrift. Men vi ville liksom ha ett stall. Sen är det jättenice med utestall också liksom eller så. Men det, vi ville ha ett stall också. Och alla var jättedyra, så vi bara, det här kommer vi aldrig ha råd med. Ja, men vi tittade runt och så här, och sen så insåg vi att vi kommer inte ha råd med det. För alltså, vi var ju tvungna att ta lån, och det skulle bli lån på så himla mycket, och det skulle vara så mycket att betala tillbaka. Alltså vi hade nog fått ett lån, tror jag, alltså ett lån beviljat. Men då var det ju just det att då skulle vi lägga alla de pengarna varje månad på att betala tillbaka det, och sen så skulle det liksom behövas läggas in ytterligare pengar för att bygga upp ett stall liksom. Så vi bara, kommer kanske inte att funka och så här. Så då insåg vi att vi behöver, jag vet inte om det finns någon svensk benämning på det här. Men på engelska så kallas det för house flipping. Och det innebär mer eller mindre att man köper ett hus som är relativt billigt. Eller jättedyrt beroende på vad man har för budget. Vi hade inte en jättestor budget. Och sen så renoverar man upp det och säljer det med vinst. Så det var vår plan, och vi började liksom kolla runt så här. Och vid det här tillfället så bodde vi i en lägenhet som vi trivdes väldigt bra i, för att det var, den låg på tredje våningen, så det var väl enda nackdelen då att det var tredje våningen utan hiss. Men det var en trea, så vi hade liksom sovrum, vardagsrum och sen ett rum som... det var både typ gästrum och datorrum. Och sen ett, inte jättestort men väldigt så här funktionellt kök. Alltså det var liksom bra planerat. Och så hade vi en jättestor balkong. Den var liksom inte jättebred men den var väldigt lång. Den gick liksom längs med hela långsidan på lägenheten. Och sen var badrummet väldigt litet också. Men det funkade liksom. Vi trivdes bra i den här lägenheten, men vi ville ju köpa en gård, det var ju liksom det som var. Och jag har hela tiden sagt så här att jag vill inte bo i en villa, i ett villaområde, för det känns liksom, nej jag vet inte. Alltså jag ville ut på landet, för att jag växte ju upp på landet och min man, han växte upp i ett villaområde. Så han liksom bara, ja men det är trevligt att bo i villa. Men jag ville bo på landet och det ville han också liksom. Men han kunde tänka sig att bo i villa också, jag var lite så här. Jag vet inte om jag vill bo i villa. Jag tänkte på så här, men grannar, människor runt omkring. Och det var liksom lite det som jag var less på. I den här lägenheten som vi bodde i, den sista lägenheten, där hade vi jättebra grannar.
Men i lägenheten innan det så flyttade vi faktiskt ifrån lägenheten. Trots att vi trivdes bra i själva lägenheten så flyttade vi därifrån. För att grannarna var så himla jobbiga. Både grannarna som bodde över oss, då bodde vi på andra våningen av tre. Och de grannarna över oss var så jobbiga. Och alltså jag vet inte vad som försiggick i deras förhållande. Men typ vid mellan 12 och 3 på natten. Det var ett par som var... De var lite äldre än oss, alltså vi var ju väldigt unga. Men de var lite äldre än oss. Och alltså jag såg dem knappt ute mer än någon gång. Så jag såg typ när de gick ut och slängde sopor och så här. Men de bråkade så mycket. Det var en tjej och en kille. Och man hörde liksom att hon skrek. Alltså hon skrek som att de bråkade, hon skrek. Inte så här... att hon blev attackerad och slagen. Eller så. Jag vet ju inte vad som försiggick hos dem. Polisen var där några gånger. Jag tror att det var hos dem de var i alla fall. Jag antar att en annan granne hade ringt. Men jag hörde liksom aldrig honom höja rösten. Alltså någonting. Och hon skrek och sen så hörde man liksom ljudet av alltså tallrikar som kastades upp på slien. Och det var ett himla springande i trapphuset. Och sen så grannen bredvid oss. Hon var, jag tror jag berättat om det innan för länge, länge sedan. Alltså hon typ förföljde mig när jag var ute med våran hund som vi hade då. Vi hade en liten japansk spets och hon var typ världens, alltså snällaste. Hon var väldigt, väldigt mesig egentligen. Alltså hon var feg. Och tyckte inte om andra människor och så här. Men den här, alltså tanten som bodde bredvid, för hon var lite äldre typ. Vad kan hon ha varit? Alltså jag tror att hon hade gått i pension i alla fall. Hon och hennes man bodde där. Mannen var jättetrevlig och hon var... Ja. Hon förföljde mig när jag gick ut med hunden. Och sen så gick hon så här, alltså en bit ifrån. Och så bara, din hund försöker attackera mig. Och jag bara, hon går ju här bredvid mig. Jag är liksom emellan. Men hon var så himla jobbig. Alltså gick jag ut och slängde soporna. För det var en bit ifrån lägenhetsporten liksom. Så tog jag ofta med mig hunden. Alltså så här sista gången på kvällen för att hon skulle få, ja men ni vet. Och då så ställde hon sig, jag hörde att hon gick ut efter mig och sen så följde hon efter mig ner i trapphuset och så stod hon i porten och väntade tills jag kom tillbaka och då kilade hon iväg som en liten iller liksom. Hon var så himla konstig. Så vi flyttade faktiskt på grund av att grannarna var så himla jobbiga. Den här grannen som följde efter mig eller vad man ska säga, hon ringde polisen på oss mer än en gång. Och sa att vi var jättehögljudda och vi festade och liksom så här, och polisen kom ju dit. Och då var det liksom, det kunde vara typ två personer i lägenheten. Vi satt och pratade i vanlig samtalston och de liksom bara, men vad är det här? Alltså, de blev ju irriterade också liksom för att de blev ditringda när det inte var någonting och så här. Så vi bara, nej, nu flyttar vi härifrån. Och sen så hittade vi den här andra lägenheten, den sista lägenheten. Där vi trivdes väldigt bra, men vi vill ändå flytta till hus liksom. Jag hittar inte mitt sista djur. Och om ni har sett det nu och tittat på videon och bara, där är den! I'm so sorry, men jag har inte sett den. Vi letar en liten stund. Men i alla fall, vi letar efter hus och vi hittade några så här som var liksom ganska fina. Vi kunde tänka oss att bo där, men då var det antingen typ radhus eller hus där man hade grannarna verkligen mitt eller väldigt nära inpå. Så vi bara, liksom så här, för att vi hade ju liksom haft lite problem med grannarna och då ville vi inte flytta någonstans där vi hade grannar så nära inpå. Och sen så en dag så satt jag och kollade, jag tror att det var på Hemnet. För jag satt och tittade hela tiden liksom så här. Jag vet inte om det var Hemnet, men alltså Hemnet eller någon liknande sida. Och så hittade jag ett hus som är så fult. Det var så... Alltså... Det var jättefult. Och jag kollade liksom på det lite så här, jag bara, men det skulle kunna bli fint. Det är liksom... Man målar om lite här och fixar lite där, byter ut lite i köket så här. Alltså på den tiden, jag hade ju ingen erfarenhet av renovering eller typ, alltså ens målning. Det jag hade målat i mitt liv var typ men så här, staket till hästhagar. Jag hade målat om några möbler, men det var typ det. Jag hade aldrig tapetserat hela mitt liv och inte liksom målat. Jag hade målat en vägg, jag hade målat om i stallet när jag fortfarande bodde hemma. Det var typ... På den nivån det var, jag hade ingen erfarenhet av det överhuvudtaget och inte min man heller. Men vi bara, vi kan renovera ett hus. Alltså vi trodde så mycket på oss själva. Det var väl både bra och dåligt. Så
vi tittar liksom på det här fula huset, alltså jag kände mig jättehemskt, men alltså det var så fult, det var liksom så här, inte bara att det var omodernt inuti, alltså det var liksom så här både omodernt och det var, ja men väldigt, väldigt slitet. Jag orkar inte göra utmaningarna, vi kör de här bara. Så. Och vi började liksom kolla på det här och sen så går det nu då, alltså vi pratar liksom med varandra om hur det här ska vara och så, och jag tror att vi, jag vet inte ens om vi kontaktade mäklaren till huset, men hur som helst så blev det här huset sålt innan vi ens hann komma dit och titta på det. Och jag minns inte om vi var och tittade på några andra hus. Jag minns faktiskt inte det. Jag vet att jag var så himla stressad på den tiden, för jag hade så mycket med, ja, men jobb och liknande och så här. På den tiden så kunde jag fortfarande, ja, men jobba liksom, så jag jobbade med att städa. Och det gick väldigt bra och så här, fast det var väldigt stressigt. Det var mycket så här, ja, men flänga runt mellan olika ställen och så här, så att jag vet inte, alltså det, jag har märkt det med mig själv att när saker och ting är jättestressiga så tänker jag att jag påverkas inte så mycket av det där och då, men sen så märker jag att jag får typ som minnesluckor för att jag fokuserar så mycket på det jag stressar över, och sen så är det som att jag bara släpper det och då finns liksom inte det längre, så att det är nog mycket som är osammanhängande i den här historien. Och jag ber om ursäkt, men jag minns faktiskt inte allt. Men i alla fall, vi får reda på att personen som ägde det här fula huset det kände mig jättehemskt, hon var jätte, jättegullig, men hon äger fler hus i samma område liksom, och det här är liksom inte inne i staden där vi bor i vår lägenhet, utan det är i ett litet samhälle. Och vi tänker liksom att jo, men det skulle vara ganska bra ändå. Det är hyfsat nära till stan. Alltså, båda hade ju bil och körkort liksom, så det var ju inga problem så. Det var inte jättelångt ifrån Magnus jobb och inte jättelångt ifrån mitt. Så vi liksom bara, men ja, vi kollade liksom för att den här personen ägde fler hus. Och det var en liten, liten tant ifrån Tyskland. Och det här är så sorgligt. Alltså jag får lite ont i hjärtat när jag tänker på det här varje gång. Hon hade alltså köpt tillsammans med sin man. Han hade tyvärr gått bort ett tag tidigare. De hade köpt hus i Sverige för att ha till deras barn, alltså när de skulle komma och hälsa på somrarna, för de hade liksom tänkt att de skulle komma och hälsa på sommaren, och barn och barnbarn liksom så här, de behövde mycket plats. Jag vet inte hur många barn hon hade, men hon ägde sammanlagt 3 hus om jag förstod det rätt. För jag pratade lite med henne när hon insåg att jag kunde prata tyska då. Och det var sån grov dialekt. Och alltså jag förstod liksom det mesta hon sa, men så pratade hon så himla fort och det var så mycket dialekt. Så jag liksom bara, och jag ville inte bara, jag förstår inte vad du säger. Och jag liksom så här, ja men ler och nickar liksom. Men så som jag förstod det så hade hon ett hus som hon bodde i Sverige då. En villa, så här en vanlig villa helt enkelt, som hon och hennes man hade bott i på somrarna då när han levde. Och sen 2 hus till. Det kan också ha varit så att det var 3 hus till, att det var det hon menade, att hon hade köpt 3 hus och sen att hon bodde i ett, så att hon sammanlagt ägde 4 hus. Men jag vet faktiskt inte. Och ett av de här husen var då det som vi till slut köpte. För att hon hade köpt de här husen till sina barn för att de skulle komma, eller till deras barn, för att de skulle komma och hälsa på sommaren. Och de kom aldrig. De kom liksom inte och hälsade på, så husen hade mest stått tomma. Och hon hade väl hyrt ut husen som typ sommarbostäder och liknande och så här. Men det huset som det slutade med att vi köpte hade ingen bott i permanent på väldigt länge. Men i alla fall, jag går händelserna i förväg. Men vi hittade det här andra huset då som den där kvinnan har till salu också. Och vi åker dit och tittar på det. Vi fick se lite bilder på det först här och det var liksom, ja men samma som det här första huset. Det var liksom ganska slitet, det var väldigt omodernt. Det var liksom, det var byggt på sena 50 eller tidiga 60-talet, jag minns faktiskt inte riktigt. Och det var liksom inrett på 70-talet, om ni förstår vad jag menar då. Alltså så här, lagt nytt golv, tapetserat om och målat och så här på 70-talet. Och det här är ju liksom, ja men 2010-talet vi är inne i här nu. Då när vi köpte huset. Och
det var väldigt omodernt. Det var väldigt märklig planlösning. Nu när jag tänker efter, men vi såg liksom att det här huset hade potential, för att även om det var väldigt omodernt, det var ganska slitet inne, så var det liksom så här att det var saker som gick att fixa. Det var liksom så här kosmetiska fel, trodde vi. Så vi lägger ett bud på huset, och det var så här att det var, vi la ett bud, och så var det någon annan som la ett bud, och så la vi ett högre bud, och så la de ett bud. Och vi liksom bara, ja, men hur mycket vi vilja att lägga på det här huset, för att huset var väldigt, väldigt billigt. Alltså vi snackar om under 500 000, och det är jättebilligt för ett hus. Jag vet inte hur mycket ni är liksom så här intresserade, insatta i huspriser och så, men det var liksom en villa med en tomt på, eller en villa på en tomt. Och det låg i ett bostadsområde i ett samhälle som var ändå så här på, typ på gång och bli mer attraktivt, om ni förstår vad jag menar. Staden som vi bodde i då, det är liksom, men det kom flera så här stora kedjor och så dit, så att det liksom, och de håller på att bygga ut utanför staden, bygga nya bostadsområden. Så vi tänkte att, ja, nej, men det här är nog bra. För då tänkte vi liksom så här, vi läste ju på jättemycket, mest jag, för att jag är en jag blir besatt av saker. Och jag satt och kollade på så här inredningsprogram, och inte en inredning, alltså, utan typ renoveringsprogram, och jag läste på jättemycket om vad man kunde göra för att typ, ja, men höja värdet, och hur man skulle, för att hela tiden så var ju inte tanken, åh, vi ska hitta ett hus där vi vill bo tills vi blir gamla och sitter på altanen tillsammans i varsin gungstol typ, utan vi ville köpa ett hus, renovera upp det så snabbt som möjligt och sälja det med så mycket vinst som möjligt. Så att det var hela tiden det som var tanken, att vi ska inte bo där längre än nödvändigt, utan vi ska renovera upp det och sälja det, och sen börja leta efter en gård att köpa för de pengarna där vi fick in extra då, tänkte vi, för vinsten av försäljningen av huset. Så det var det som hela tiden var vår plan. Och vi åker dit och tittar, och det första jag slås av är att det luktar typ husvagn. Jag vet inte om det är någonting jag har fått för mig, men jag har typ tänkt att alla husvagnar som inte är så här, alltså inte de här lyxiga splitter nya husvagnarna, utan de som är typ från 70, 80, 90-talet, tidiga 2000 kanske, de har en speciell lukt. Alltså det är lite så här instängt, och inte direkt, alltså inte fuktigt, men någon så här typ lite, jag vet inte, lite unken lukt nästan. Eller så är det bara vi som har haft sjukt äckliga husvagnar. Men sen när husvagnen liksom har stått på vinterförvaring, och det liksom, ja, men det var det första jag tänkte på när vi kom in där. Och det var så mörkt i huset när man kom in precis, så var det rött plastgolv, alltså typ så här vinyl tror jag det heter materialet, alltså det är så här jättehård plast, så inte ens linoleummatta utan verkligen plastgolv i rutmönster, och den är röd mattan, eller de här, det var ju som skivor liksom, fyrkantiga skivor. Jag försöker tänka nu, vad var det för färg i hallen? Alltså det kan ha varit antingen gult eller grönt, någon av dem var det. Och sen det första man såg liksom till, vad blir det? Jo, till höger, rakt upp om man står i dörren, så var trappen till övervåningen. Och sen till vänster så var det liksom bara dörrar, så garderobsdörrar, lite smalare garderobsdörrar, och en dörr in till ett litet typ förråd, alltså ett pyttelitet pris i hallen, och så var det liksom, men, en liten bit där man kunde hänga jackor och ställa skor och så på, men det var en pytteliten hall. Och sen kom man in i en lite större hall typ, eller vad man ska kalla det, och där var det ett rum rakt fram där de hade haft sovrum, där hade jag mitt datorrum senare. Så var det dörr till toaletten, dörr till köket, dörr till vardagsrummet och dörr till källaren. Alltså det var så sjukt mycket dörrar i det här huset. Jag tror att vi tog nog bort ungefär hälften av alla dörrarna, och det var ändå så sjukt mycket dörrar. Och badrummet var liksom så här, alltså det var fult. Jag känner att jag säljer in det här huset så himla bra. Men vi gjorde om allting sen. Och det är sålt nu, så att det var ju någon som tyckte om det. Men alltså badrummet var riktigt fult. Det var typ en, jag vet inte ens hur jag ska beskriva den här färgen. För det var inte riktigt grön. Det var inte riktigt turkos. Om ni tänker att ni typ blandar ljusgrön, inte limegrön utan bara ljusgrön,
turkos och typ lite grå, så får man den färgen som var i badrummet. Och de tyckte att den här färgen var väldigt, väldigt fin, de som hade målat med det, så de hade målat med den även i taket. Så det var liksom vita kakelplattor på väggarna, typ halvvägs upp på väggen. Och sen så var det ett typ beigegrått klinkergolv. Så var det ett inbyggt badkar, alltså så här, det var liksom inkaklat med samma kakel som var på väggarna. Och sen så var det ett litet, litet handfat och ett badrumsskåp i plast. Och det var typ, jag vet inte, alltså det är så konstiga färger, jag vet inte ens hur jag ska förklara, jag vet inte vad färgen heter, men typ beige rosa som hängde över handfatet i så här gammal, gammal plast, alltså sån plast som liksom har torkat och blivit jättehård. Men det var lite speglar och så i det här skåpet, det var pyttelitet skåpet, och jag, ja. Och sen en toalett, det var liksom hela badrummet. Sen så var det, tänker jag går igenom rum för rum så ni får se, alltså känna känslan i det här huset. Och sen när man har gått förbi toaletten så var det liksom ett rum, det var en brun, tror jag, typ orangebrun heltäckningsmatta. Och det var fullt möblerat huset när vi var och tittade på det. Det var en orangebrun heltäckningsmatta och sen väggarna, alltså grejen att tapeten där inne var inte jättehemsk, den var bara så väldigt dåligt satt, alltså de hade tapetserat som, alltså jag vet inte om de hade ögonbindel och hade druckit några glas innan de satte den här tapeten, men det satt liksom, den var randig och inte så massa ränder, utan det var små streck typ bara. Och så var det några, jag vet inte om det var blommor eller någonting, och den var typ gråaktig. Grejen var att tapeten var inte hemsk, jag hade kunnat leva med den. Men de hade ju tapetserat, alltså jag vet inte ens vad jag ska beskriva det här som. Så att de här ränderna, de var ju liksom inte i linje med varandra, utan det gick liksom snett och fint överallt. Och i det här rummet så stod det en dubbelsäng, två sängbord, och sen så var det liksom så här garderober som var inbyggda i väggen, så att det var tre stycken garderobsdörrar, sån här, inte lika bred som en standard typ innerdörr, utan det var typ, om ni tänker er hälften av en dörr, så typ, vad kan det ha varit, 45-50 centimeter breda dörrar, tre stycken sådana då på sidan. Och det var liksom hela rummet, det fanns ett fönster där också, det vette ut mot garagenedfarten helt enkelt. Sen så kom man in i köket, och köket var pyttelitet, alltså det var så litet, det var en bänkrad liksom, eller vad man ska säga, med underskåp, och sen var det skåp över, och sen en gammal spis och en sån här vask, liksom en disco i rostfritt stål, jag tror ni vet vad jag menar, det är ganska standard i lite äldre lägenheter. Och sen så var det ett skafferi längst bort, alltså skafferiet var bara liksom ett lite högre skåp. Och sen så var det ett fönster i mitten, för att när man kom in genom så hade man liksom den här, står man i dörren och tittar in i köket, så var det liksom hela den här bänkraden till vänster. Och sen var det en liten bänkrad till höger, sen var det en dörr på väggen efter den bänkraden. Och sen på samma vägg som dörren satt på så var det liksom ett kylskåp inbyggt i väggen. Och där, alltså... Jag tror tyvärr inte att jag har sparat bilder från det. Jag ångrar det jättemycket. Jag har varit jättenoga med våran gård som vi bor på nu. Och ta före och efter bilder för att kunna se. Alltså gå tillbaka och titta sen liksom. Men här var jag inte lika bra på det. Men den här väggen var liksom en tapet på. Som skulle se ut som typ sten. Alltså så här, tegelsten. Alltså grå tegelsten. Och så var det några så här rankor med gula blommor runt om också. Alltså, den var så gräslig. Och så var det liksom ett fönster där inne. Och det var liksom hela köket. Alltså om man hade ett väldigt, väldigt litet bord. Så hade man kanske kunnat klämma in ett matbord där inne. Men det var pyttelitet. Och köksluckorna var målade i... Alltså typ... Den här färgen som granarna är på Star Stable. Alltså den här mörkt skogsgröna. Och sen senapsgult. Och det var liksom inte så här att det var typ... Alltså att de var uppdelade. Så att det var liksom hälften med färgerna. Utan det var så här, några luckor var senapsgula.
och några lådor. Och sen var några lådor skogsgröna och några luckor också. Alltså det var så himla konstigt. Och det var så mörkt i det här köket. Alltså verkligen så här, för det låg mot baksidan. Då hade man liksom utsikt ut mot trädgården. Och vi liksom bara, ja, det är inte så fint, men man kanske kan göra om det. Och sen om man gick igenom köket där jag sa att det var en liten, eller en liten, det var en standarddörr. En dörr mellan väggen och den väggen som det inbyggda kylskåpet var i. Där så var det ett rum och då är man liksom i slutet på huset, då är man på kortsidan igen. Men det var ett ganska stort rum, men det var inbyggda garderober, så att den väggen som kylen var inbyggd i, på samma vägg fast på andra sidan av väggen så var det liksom inbyggda garderober. Och det var inte så här garderober med hyllor eller något, utan det var att man kunde hänga in saker på galgar typ. Och det var inte jättestort, men det var liksom ändå garderober där. Och det rummet i planritningen, om man ska säga, på huset, där står det som sovrum. Och där stod det också en dubbelsäng. Och ifrån det rummet så kunde man också gå in i vardagsrummet liksom. Så att det rummet, det här sovrummet som de kallar det, hade två dörrar. En ifrån köket och en ifrån vardagsrummet. Och sen så kom man ut i vardagsrummet och där var liksom inget så här. Det var en heltäckningsmatta. Den var typ, jag har för mig att den var antingen brun eller grön. Jag vill säga att den var grön. Men den kan också ha varit brun. Jag minns inte så jättenoga. Och sen så stod det liksom någon gammal typ väv. Nej, inte väv. En sån här spinnrock tror jag det var. Som var trasig. Och sen så var det en sån här jättestor hylla. Om ni tänker er så här. Ja, men en jättestor hylla med vitrinskåp på. Så det var liksom som en bänk under. Och så var det vitrinskåp över. Och den var jättestor och jättetung. Men den stod där i alla fall. Och sen var det någon så här gammal skinnsoffa har jag för mig. Och sen så från vardagsrummet då så kunde man antingen gå ut i hallen där det var så många dörrar. Eller så kunde man gå ut på altanen. Och altanen var liksom så här. Alltså den var inte jättestor men ändå så pass att man kunde. Vi hade liksom ett matbord. Alltså ett så här utematbord. Med fyra stolar till och sen en liten sitthörna typ med vi hade både så här ute soffor och bord och sen så hade vi fåtöljer också så att den var inte pytteliten men den var inte jättestor heller. Och den här altanen var målad i brunt. Jag tror att ni har förstått färgschemat nu på det här huset. Den var liksom inte ens så här alltså laserad eller betsad så att det var träet som var brunt utan den var målad i brun färg. Förlåt om ni hör att jag sitter och kliar på mig själv i videon. Jag vet inte riktigt vad min mick tar upp. Jag fick årets första myggbett igår. Det var traumatiskt. Jag är ganska allergisk mot myggen. Inte så att jag måste åka till sjukhus men alltså jag blir väldigt påverkad av myggbett. Så jag försöker inte klia på det. Men alltså det kliar ju. Liksom bara jag gör det omedvetet tror jag. Så i alla fall, den här altanen var alltså brun. Och sen så var det liksom trädgård och trädgården var på 1000 kvadrat har jag för mig. Jag tror att den var typ 1050 eller alltså 1050 eller något sånt. Så det var liksom inte någon mega trädgård men det var inte heller bara en liten gräsplätt utan det var en ordentlig trädgård ändå. Och sen då på övervåningen så hade vi ett hyfsat stort rum som vi hade som vårt sovrum sen. Och sen i det här är så kul för i annonsen, eller vad man ska säga, den här mäklarannonsen så står det möblerbar hall med takfönster. Ja, det låter ju fint, eller hur? Det var det inte, kan jag lova. Alltså trappen upp, det var liksom en sån här trapp som svänger, som är liksom som en böj, om ni förstår vad jag menar, så det var inte en rak trapp utan upp svängde. Och i trappen på trappstegen hade de klistrat fast, eller limmat eller klistrat, men alltså typ linoleumgolv och det är ju typ så här plast fast alltså typ mjuk. Alltså jag vet inte hur jag ska förklara riktigt om man inte vet vad det är. Så här plastmatta som brukar vara på golvet. Alltså inte en matta som man lägger dit utan en matta som är själva golvet. Och så hade de satt några lister runt och den här mattan var typ, den var grå. Alltså den här plastmattan. Och sen hade de satt gröna lister runt kanten på varje trappsteg liksom. Och de här listerna satt inte fast. Jag vet inte hur många gånger jag höll på att slå ihjäl mig på dem innan jag tog loss dem. För att det var så mycket klister eller vad det nu de hade använt. Alltså,
Jag vet inte ens vad de hade använt för att fästa det här, men det satt så hårt. Så att, ja, förutom listerna då, för de, det var som att klistret hade liksom typ smält och var liksom som en kletig massa bara. Det satt inte fast alls, men de här mattorna satt fast. Men när man kommer upp på övervåningen då så är det ett, ovanför trappen liksom så är det ett takfönster. Och så kommer man upp så är det ett litet utrymme och så är ju murstocken där också i mitten av det här rummet. Och sen på vänster sida direkt ifrån när man kommer upp från trappen så var ett sovrum, och det var det vi hade som sovrum sen liksom. Och där fanns det ett fönster, och det är på samma sida där jag sa att jag hade mitt datorum sen. Alltså där det är utsikt ner mot garageinfarten liksom, eller nedfarten eller vad man ska kalla det. Och sen så var det kattvindar på båda sidorna i rummet. Och jag vet inte, ni kanske inte vet vad kattvindar är, men jag tänker att okej, jag förklara. Det är, alltså det var snedtak i vårt hus, alltså på övervåningen. Och då är ju liksom bara taket, eller alltså golvet är en viss bit nedanför snedtaket liksom. Och sen så är det utrymme från, om ni tänker er där taket ute, alltså yttertaket möter golvet inne på den våningen. Så blir det ju typ som en, det blir ett utrymme kvar där innan själva rummet börjar. Och då hade de öppnat upp där och sen gjort, men så det är liksom som förråd eller vad man ska säga. Och det kallas för kattvindar. Så det var en sån på varje sida. Och jag var livrädd för dem där. För jag tänkte att det är ingen som har bott här på superlänge. Alltså, det är ingen som har bott permanent i huset på jättelänge. Och jag var jätterädd att det skulle vara någon som hade liksom så här ockuperat huset upp. Alltså bara brutit sig in och bott där. Någon, ja, men alltså för det märktes ju inte. För jag, alltså man kunde ju hålla sig, alltså även om det låg i ett bostadsområde, så länge man inte tänder lampor och är ute och ränner runt. För det reagerade jag på när vi flyttade. Här måste jag säga bara, alltså jag glömde det. Men våra persienner på nedervåningen var randiga. Och de var rosa och svarta. Så varannan, om ni tänker det på, alltså tänker persienner, sådana som sitter i fönstret, ni vet, så man kan dra upp och ner. Varannan sån skena var svart och varannan var rosa. Och det var liksom så här liggande persienner, så det var inte sån här, ja, strunt samma. För de var neddragna alla gånger vi var till huset. Så jag tänkte så här, tänk om det är någon som har tagits in här. För att man hade inte märkt det. Så länge man inte, ja, men som sagt, tände lampor på kvällen. Eller sprang runt ute i trädgården. Så skulle ingen märka om någon var där inne. Och jag var jättenöjd över det. Att den personen som jag hade så här fantiserat ihop skulle finnas där. Att den skulle gömma sig i kattvindarna. Så det var verkligen så här, new fear unlocked. Jag var bara, nej, tänk om det är någon där. Jag satte faktiskt haspar på de här sen. För att ingen skulle kunna, alltså om någon hade varit där inne, då hade den blivit instängd. Och sen så sa min snälla svärfar att det är nog inga ockupanter där. Det är nog bara myrlingar. Och det är små, ja men små odöpta barn som inte lever helt enkelt. Små spökbarn. Vi ska inte ta upp svensk folktro i Levlingshägget här nu i alla fall. Men ja, myrlingar i alla fall. Så sen var det också så här, alltså jag hade aldrig trott på myrlingar innan. Men när han sa så, jag bara, oh, nej jag vill inte ha. Men i alla fall, så det här sovrummet var liksom helt okej, stort. Inte jättestort, men ändå så att man fick plats med en säng och sådär. Jag hade ett sminkbord där inne sen också, minns jag. Och i det här rummet så stod det en dubbelsäng, en gammal vagga som det låg massa dockor i. Och sen så var det liksom så här tavlor, så här sjömanstavlor på väggarna, minns jag. Jag kommer inte riktigt ihåg vad det var för lampor och sådär, men jag vet att det var en säng och den här vaggan och sen massa tavlor. Och sen var det den här möblerbara hallen. Den var ju inte alls möblerbar, du kunde inte ställa någonting där för det var ju snedtak. Åh, min hals låter sådär igen. Jag fattar inte vad det är. Det är som att jag har luft i hela halsen. Det var ju snedtak. Och sen så var det sån här kattvindar där också. Så att om du ställde någonting, då får du tvungen att ställa det framför en dörr. Och så det var liksom den här hallen. Och så på andra sidan, på andra kortsidan av huset, så var det liksom ett litet rum, ett mindre rum. Vi hade det först som gästrum och sen så hade min man det som sitt typ kontor eller datorrum eller vad man vill kalla det.
Och i det rummet så minns jag att det var en så här liten barnsäng. Alltså inte en spjälsäng utan en så här lite mindre säng, bara lite kortare och mindre säng. Och ett litet vitt vitrinskåp. Och det här rummet var ganska litet, men ja, det var det som fick plats där. Sen så hade vi källaren. För det här var liksom hela övervåningen. Övervåningen som det var snedtak var mindre än undervåningen. Och hela huset var på, alltså det är lite olika, det är så konstigt för det stod olika. Först stod det 140 och sen så stod det 120 kvadrat stort. Men jag tror att det kan vara så att de har liksom räknat hela, alltså övervåningen, för att man räknar liksom inte när det är under en viss takhöjd på i rum med snedtak, då räknar man inte de kvadratmeterna, även om de liksom finns som golvyta så räknas de inte för att det inte är ja, men full takhöjd liksom, om ni förstår hur jag menar. Jag vet inte om det är någonstans där det har blivit fel, men ja, ja, strunt samma. Ganska konstigt, men så var det. Så det här var liksom hela huset med boningsyta och sen så eller boyta heter det kanske. Sen så hade vi en källare också och då var det ett garage och ett pannrum. Alltså där det stod en så här vedpanna där man eldade för att få värme och varmvatten och alltså, allt sånt där. Och sen ett rum till där det stod en bergvärme, för att det var bergvärme indraget i huset och vi bara, men gud vad skönt. För då, alltså hade det varit så här direktverkande el, alltså det blir jättedyrt att värma upp ett hus med el på vintern. Så vi liksom bara, men bergvärme det är jättebra. Och i det rummet så var det liksom, det var bara det. Och sen så var det massa konstiga, alltså det var så konstiga saker som stod i det här huset. För det var liksom hyllor, så här trähyllor uppbyggda längs med väggarna. Och där stod det en mini kaffebryggare. Alltså den var pytteliten, den bryggde typ en kopp. Och sen så var det en hel tunna. Alltså ni tänker er en sån här tunna som man kanske har att samla regnvatten och så i ute i trädgården. En hel sån med bara massa läderremmar. Och först jag tänkte så, jag bara, men det kanske är en gammal sele till en häst, för alltså hästmänniska som jag är, så är det första jag ser. Men det var det inte, utan det var bara alltså random läderremmar i olika längder. Och jag vet inte vad som har förskott i det där, så jag vet inte om jag vill veta heller. Men det var ju den tunnan liksom. Och sen så stod det massa gamla grepar. Alltså typ högrepar, höggafflar. Och jag har ingen aning om vad de har haft dem till heller. Och gamla spadar som var typ avbrutna. Alltså det var så märkligt. Och sen, precis när man kom ner för källartrappen så var det ett litet rum med en dusch i. Det var bara en dusch i det här rummet. Och sen var det liksom avskilt, så bredvid det så var det ett till litet rum med en toalett i. Så istället för att göra ett badrum så hade de liksom delat upp det. Så ett rum var det bara dusch och ett rum var det bara toalett och ett handfat också liksom. Så det var hela huset. Så såg det ut. Och sen så, åh just det, jag har faktiskt en highlight på min Instagram. Man behöver inte ha ett konto för att följa mig, för att jag har liksom inget så här låst konto, utan det är öppet. Du kan gå in på det via, alltså en vanlig webbläsare på datorn också eller på telefonen. Du behöver liksom inte ens ha Instagram-appen om man vill se. Där har jag laddat upp en highlight som heter huset, tror jag. Jag har en som heter gården och det är där vi bor nu. Och så har jag en som heter huset. Och där tog jag bilder precis efter att fotografen hade varit där och fotograferat huset för försäljning när vi hade bott där och liksom renoverat och skulle sälja det. Så där finns det om ni vill se. Jag tror jag har fotat det mesta. Jag vet att jag fotade inte så mycket i källaren, men det var inte så mycket att se liksom där. Det var bara ett tråkigt garage. Men vi liksom bara, ja, det här huset är skitfult. Vi köper det. Och jag vet inte, alltså så här i efterhand, vi kunde ingenting. Och alltså jag vill inte säga att mäklaren lurade oss, men det känns lite som att hon gjorde det så här i efterhand, för att vi liksom bara, ja, men hur är taket? Och hon bara, nej men det är bra. Och sen vi liksom bara, men ska det besiktas eller någonting? Hon bara, nej men det är gjort liksom så här. Så vi bara, jaha, okej, okay, ja men det var ju bra typ så här. Och det var ju vårat fel också, alltså man har ju en undersökningsplikt när man köper hus och sådär också liksom. Man kan inte bara, nej men jag visste inte det i efterhand och försöka få ut försäkring. Alltså det funkar liksom inte riktigt så. Men vi bara, men det låter jättebra, vi köper det. Och så gjorde vi det. Och så flyttade vi dit. Och vi flyttade dit i april, tror jag det var. Alltså det var
Alltså på våren i alla fall. Det var inte varmt ute, men det var inte mitt i vintern liksom. Så jag tror att det kan ha varit runt april någon gång. Och vi började fixa det här huset. Och alltså det jag kanske glömde att nämna var att den här trädgården som jag pratar om, det var liksom inte en trädgård med gräsmatta, utan det såg ut som en åker. En blandning mellan en åker där det var redo för första skörden av hö för året, och också lite av ett risfält, för att det var så blött. För det gick en bäck typ, kan man kalla det kanske. Alltså det var ett dike, men det, nej, men det var nog en bäck bakom huset, som gick bakom alla hus på den gatan liksom. Och där i var det inte rensat på väldigt, väldigt länge, så det var liksom typ stopp där. Så inget vatten rann ner, och vattnet rann inte undan, och det var liksom bara, alltså det var bara kaos. Men den här trädgården såg hemsk ut, och de hade ju liksom inte gjort någonting med den, så det var så här, vissa träd på framsidan hade ju liksom, det var skott ifrån de träden som hade börjat ta sig och börja gro upp sig, så det var små mini-pluttiträd där också. Och gräset var liksom så här att det hade, ingen hade ju klippt det året innan, så att allt det gamla gräset, fjolårsgräset, låg ju, eller satt kvar. Så det var liksom så här gult torkat gräs, och sen hade det börjat komma ett nytt grönt gräs under, men det kunde inte ta sig upp för att det blev ju typ kvävt av det här gamla gräset. Så att det var bara, alltså det var bara kaos. Och vi flyttar in där, och jag började känna så här, vad har vi gjort? Vi har liksom lagt alla våra pengar på det här huset, och allting, alltså allt krånglade. Vi fick inte ordning på varmvattnet, vi fick inte ordning på elen, vi fick inte ordning på värmen. För att den här bergvärmen då, som skulle finnas i huset, då, vi fick den liksom inte att funka. Vi bara, men vad är det som är fel? Och vi hade liksom dit flera stycken olika personer som liksom, både som kunde liksom lite mer än vad vi kunde, för vi kunde ingenting. Två lättlurade ungdomar som bara ville ha ett hus liksom. Alltså då, vi var ju drömköparna för det här. Jag tänker inte säga att det var ett ruckel, för att det var det faktiskt inte. Men alltså det var inte fint. Det var liksom inget så här hus som någon hade slagits om det skulle komma ut på auktion, om vi säger så. Det var ju de här som budade över oss, men de budade över typ med 50 000 åt gången, och sen så backade de. Så vi fick det, de insåg väl att det kanske var mer att göra än vad vi insåg. De var kanske lite smartare än vad vi var, och lite mer insatta och pålästa och så här. Men det var inte vi, utan vi var bara jätteivriga över att vi hade köpt vårt första hus. Alltså vi var liksom, jag minns inte riktigt hur gamla vi var, jag orkar inte räkna, men tidiga 20-årsåldern liksom. Så vi var ju fortfarande väldigt unga, men vi bara, vi vill ha ett hus. För vi hade så här, vi hade precis gift oss typ ett halvår innan vi köpte huset. Vi bara, nu har vi redan gift oss, nu kan vi skaffa ett hus med inget som stoppar oss. Det här blir jättebra. Det blev inte jättebra, kan jag lova. Alltså, spoiler alert, det blev inte jättebra. Men det var liksom att huset värmdes liksom inte upp. Och hela, jag kommer när jag skulle duscha i huset första gången när vi hade flyttat dit, för vi hade ju sagt upp vår lägenhet. Det var liksom ingen återvändo. Det var inte så att vi bara, men vi har kvar lägenheten och sen så renoverar vi och så bor vi i lägenheten tills vi har renoverat lite, utan nej, vi bara, här ska inte betalas dubbelhyra. Alltså, man betalar ju inte hyra på ett hus man äger, men man får ju betala tillbaka på lånet, och det kostar ju liksom så här, ja men vatten, värme, el, sophämtning. Alltså det är mycket som kostar pengar när man har ett hus, som man kanske inte tänker på när man bor i lägenhet. Så vi bara, nej, vi säger upp lägenheten. Så vi hade gjort det, vi hade ingen annanstans att ta vägen. Alltså, jag tror att vi absolut hade fått bo alltså hos familj och släktingar och vänner och så här, och vi bara, vi kan inte bo i vårt hus. Men vi skulle bo där. Vi bara, vi älskar vårt hus. Det gjorde vi inte. För att jag vet att jag var så bitter. Jag bara, vad har vi gjort? Vi har lagt alla våra pengar på det här, och så funkar inte ens skiten. Alltså jag var så arg. Och den här bergvärmen då, som den här lilla tyska tanten hade betalat för att sätta in, jag vet inte om det hade blivit något missförstånd där, eller om hon faktiskt hade blivit lurad, för den orkade liksom inte riktigt driva hela huset så som den var inställd. Men jag vet inte, alltså vi tog dit tekniker som fixade och grejade och ordnade, alltså så att det funkade sen i alla fall. Men typ första 3 åren vi bodde i huset så eldade vi för att få värme. Alltså inte in i huset eller så. Alltså det var inte så att vi startade en brasa i köket för att vi frös. Utan det var
alltså eldade i den här pannan som fanns i källaren, en medpanna helt enkelt. Så vi fick köpa hem ved och elda med för att få värme. Och det här huset var liksom ett tegelhus med, så att det... Alltså det blev ganska kallt på vintern, men samtidigt så höll det kyla bra på sommaren. Och när man väl hade, alltså det var inte så varmt inne i huset på sommaren, men när man väl hade fått upp värmen så höll det värmen väldigt bra, väldigt länge liksom. Så det var inte så att det blev utkylt på en gång, så som det kan bli i ett lite äldre trähus. Men ja, så där sitter vi i vårt hus. Jag minns att vi satt runt, vi hade ett litet, litet bord i köket. Och vi satt där. Och jag ville bara gråta. Jag ville bara gråta och åka därifrån. Och flytta, eller åka hem igen. För hem var ju liksom lägenheten. Men den hade vi sagt upp. Det var ju någon annan som bodde där nu. Och vi kunde liksom inte bara... Alltså har man köpt ett hus är det inte bara liksom... Som en lägenhet och bara säga upp det och bara... Nej, vi inte bo här mer. Eller man kan ju göra så också. Men det är ju inte smidigt. Det blir inte billigt. Så det var liksom bara att bita ihop. Och vi började renovera huset. Men den första kvällen där, då satt vi runt det här lilla, lilla bordet. Det var jag, min man och sen en kompis till oss. Han var snäll och hjälpte oss att liksom fixa och greja så här. Och han skulle bo med oss första... Jag menar, han bodde med oss första året, tror jag, typ, när vi bodde i huset. Och han bodde i det rummet, det lilla rummet på övervåningen. Det som var spökrummet. Jag vet att jag har berättat om det tidigare. Det är både så här, jag har upplevt saker där och mina vänner har upplevt saker där. Och det var, nej, det var inte ett trevligt rum. Han verkar trivas väldigt bra i det rummet, men jag vet inte. Men vi sitter runt det här lilla bordet och äter grönsakssoppa. För att jag typ så här, jag bara, men vad ska vi ens tillaga? Alltså ni vet när man precis har flyttat och allt är huller och buller och allt är kartonger, man hittar ingenting. Vi hade hittat en potatisskalare och en kniv och en skärbräda. Så att vi åkte och köpte ett så här... Jag vet, man kan köpa ett så här set typ med olika rotfrukter och grönsaker för att göra grönsakssoppa. Vi åkte och köpte ett sånt. Och buljong och lite salt och kryddor och så här. Eller alltså kryddor hade vi sedan innan, men ja. Och kokade grönsakssoppa. Och så satt vi där och åt den där soppan och bara... Jaha, nu är det bra typ... Men sen så började vi renovera, vi målade om, alltså jag tror att det fanns nog inte en vägg eller någonting som inte var ommålat när vi flyttade därifrån. Jag tror vi målade om allt, för att grejen var att någon hade ju rökt inne i det här huset. Det luktade inte rök i huset, förutom när det var typ ett rökspöke. Så här helt plötsligt kunde börja lukta cigarettrök på vissa ställen i huset, alltså inte så här typ. Alltså om man är i en lägenhet eller ett hus där någon har rökt inomhus, så blir det typ som inrökt. Alltså det luktar typ om, det luktar om färgen, det luktar om tapeten, det luktar om möblerna. Men det var inte så, utan det luktade som att någon stod och rökte mitt i rummet och det kom så här jätteplötsligt bara och sen försvann det. Så vi kallade det för rökspöket. Men så att vi fick liksom, vi målade om allt, alltså alla lister, alla fönster. Alltså om du tittar i ett rum så liksom allt... Taket, väggarna, la nytt golv. Vi rev ut de här heltäckningsmattorna. Det var typ bland det första vi gjorde när vi hade köpt huset. För de var jätteäckliga. Och så målade vi om. Och jag vet att jag visste inte riktigt vad vi ville ha för färger. Så vi målade allting vitt till att börja med. Och sen så, liksom så här fick det växa fram. Typ. Men det här känns som ett blått rum. Eller ett grått rum. Så här. Så det var lite så vi gjorde. Men vi målade allting vitt till att börja med, bara för att det var en smidig grundfärg. Då kunde man måla vilken färg man ville sen. Och sen så fick vi byta hela taket. Det var ju inte jättekul. Så där kostade det ändå mer. Alltså mycket mera pengar. Alltså det är jättedyrt att byta ett helt tak. Men det fick vi göra. Och det här var inte ens första året, utan vi märkte det sen liksom att taket var jättedåligt. Så det bytte vi. Och sen... Vad gjorde vi mer? Vi rev ut, eller vi, ska inte säga vi. Det var jag. Jag och min mans pappa fick för oss en dag att vi skulle riva väggen som var mellan köket och det här lilla sovrummet som liksom hade dörrar mellan köket och vardagsrummet. Vi skulle riva den väggen där mellan köket och sovrummet för att få ett större kök. Och vi bara, nu kör vi!
Magnus och min man, han var borta på så här arbetsresa, så han var liksom borta några dagar. Och så kommer han hem och då har jag och hans pappa varit helt vilda med kofot och rivit en vägg. Det var kaos att han kom hem till. Han var väl inte jätteglad då. För att vi hade liksom tagit allt och kastat ner det för källartrappen. Alla gamla plankor och så här. Men då fick vi ett större kök. Sen så vi mätte upp det här för att vi behövde köpa nytt tak, innertak till köket. Eftersom vi hade delat på det, för det var ju liksom, det hade ju varit en vägg där och där var det ju inget ordentligt tak och vi behövde lägga nytt golv och så här, så vi räknade ut ganska många gånger och jag tror att köket var på 33 kvadrat, alltså det var så här 30 och en ojämn siffra, det var antingen 31 eller 33 eller 35, något av det, så att det är ett ganska stort kök. Så det var liksom de stora förändringarna vi gjorde i huset, alltså utöver att måla och greja och så här, måla, lägga nytt golv och sådana saker. Och sen så rev jag ut de här garderoberna som var i det första sovrummet jag pratade om på undervåningen. Där rev jag ur garderoberna och sen så ställde jag mitt skrivbord där, för jag hade ju det som mitt datorrum då. Först hade vi tänkt ha det som sovrum, men det kändes inte bra att ha sovrummet liksom, för det var ju typ bland de första rummen man kom till och det var precis bredvid köket och så här, så vi bara nej. Vi hade sängen, stod där inne i typ så här 2 veckor kanske. Och sen vi bara nej, vi flyttar upp till övervåningen. För där hade vi, nej det kanske var längre med sängen, jag vet inte. Vi hade datorrummet på övervåningen. Men sen så bytte vi liksom så att det blev datorrum där nere. Och sen hade vi sovrummet på övervåningen. Och då delade jag Magnus datorrum. Vi har insett i efterhand att det funkar inte att göra det för honom och mig. För att jag kan inte spela in video till exempel om någon sitter i samma rum. Jag är likadant, jag kan inte prata i telefon. Även om jag skulle, vi säger att jag skulle vara med Olivia. För vi umgås ganska ofta så här i verkligheten. Och sen så ringer min mamma. Då kan inte jag sitta kvar i samma rum. Och det är inte det att jag tror att Olivia typ tjuvlyssnar. Alltså det är inte det. Utan det är bara att jag vill vara ensam om jag pratar i telefon. Det är samma sak om jag spelar in videor. Så jag kunde inte spela in video när Magnus var hemma. Och sen så funkar det inte heller så bra att gå på event om han satt i bakgrunden och pratade med sina kompisar som han spelade något helt annat med. Liksom, så att vi insåg att vi behövde varsitt. Vi gjorde om hela huset från, alltså bokstavligt talat, golv till tak. Utomhus så gjorde vi väl inte så jättestora, vi bytte taket. Det ser man ju utomhus eller så, men och vi kunde ingenting. Alltså, ha det i åtanke. Det var inte så att vi var några proffs som bara, nu löser vi det här, utan vi bara, hur gör man det här nu då? Och jag har lärt mig allt jag kan, antingen från Magnus pappa, alltså han är amazing, han kan så här lite om allt typ, eller så har jag lärt mig från YouTube. Så jag har liksom gått in på YouTube och sökt på hur kittar man om ett fönster, för det är det här som ligger liksom längst ner, om man har så här ett äldre träfönster som vi hade. Då behöver det liksom ha som en liten typ en spärr typ mellan träet och glaset. Och det hade inte jag någon aning om jag gjorde, så jag sökte på YouTube och då köpte fönster fönsterkitt heter det. Och sen så bara försökte jag göra som de gjorde i videon. Jag hade liksom videon upp, jag hade plockat ner fönstret. Så satt jag där med benen i kors på golvet. Alltså i så här skräddarsällning med det här lilla fönstret framför mig. För att det var, fönstren på övervåningen var inte lika stora som alltså så här standardfönster, utan de var lite mindre liksom. Så jag hade plockat ner fönstret, så satt jag där på golvet i skräddarsällning med fönstret framför mig. Telefon i ena hand för att kunna titta på den här videon. Och verktygen i andra handen. Och så försökte liksom så följa steg för steg. Men det gick bra. Jag renoverade upp fönstren och målade om dem. Så de var jättefina sen faktiskt. Jag var lite stolt. Det första fönstret blev kanske inte så fint. Det blev liksom lite så här. Det blev liksom inte så släta linjer om vi säger så. Men det gick. Alltså jag lärde mig liksom med tiden. Och sen så gjorde vi såklart om i trädgården. Vi klippte ner den här gräsmattan och det tog tid för att den var ju så ovårdad så att det var liksom helt gropigt och så. Men när vi flyttade därifrån så var den faktiskt väldigt slät och fin. Jag planterade lite bärbuskar och så här och blommor så att det skulle se lite trevligare ut. Men det var ju hela tiden där att jag ville inte plantera typ ett träd som jag tyckte var jättefint för att vi skulle flytta därifrån. Jag kunde inte gräva upp trädet. Alltså
Man kan göra så om man pratar med dem som, alltså har ett avtal med någon som ska köpa huset, men det är liksom inte standard att man tar med sig hela träd och så här. Alltså. Så jag ville liksom inte, det var ju hela tiden, det var inte så kul att bo i det där huset och fixa och greja, för att hela tiden så var tanken att ja, men jag gör inte det här för min egen skull, utan för att någon annan ska tycka om det och ska vilja köpa det. Så att det var hela tiden jag måste, alltså jag var tvungen att tänka typ, ja, men det här golvet, är det något som liksom kan passa många? Skulle den här färgen liksom vara något som många skulle tycka om? Och sådär. Så det var liksom hela tiden att jag gjorde, eller inte bara jag, men det var mestadels jag som målade och fixade sådana grejer. Hela tiden så var jag tvungen att tänka, skulle det här passa någon annan? Det var inte för min egen skull, utan, eller gör det fint för min skull för att det var något som jag tyckte om, utan det var hela tiden att jag fixade för någon annan liksom. Och då var det inte så jättekul i längden. Nu är det mycket roligare att fixa på gården, för här har ju vi tänkt bo liksom resten av livet om det inte, ja, men om det inte händer något eller så här. Alltså det är liksom tanken just nu att vi ska bo här resten av livet. Här är liksom, jag fixar för min egen skull och gör i ordning för min skull. Det jag tycker om liksom. Och sen alltså min man, han får ju såklart också ha, han får ha lite att säga till om. Men han så här lägger över det mycket på mig. Han bara, men du kan fixa det. Jag litar på dig typ. Så det är inte så att jag styr och ställer med järnhand, även om det kanske låter så, utan vi diskuterar saker och sen är det typ, han bara, men jag litar på dig. Jag tror det blir bra. Det brukar bli bra när du håller på. Så jag bara, okej. Men ja, jag målade grunden till huset också. När vi flyttade dit så var själva grunden, för det var liksom så här gult-ish tegel. Och grunden var brun. Och det var så fult. Och det var samma färg som de hade målat altanen i liksom. Och ytterdörren, eller ytterdörrarna, både dörren till källaren, för det var en så här garageport. Och sen, den var också brun. Inte målad brun, utan jag tror att den var brun som standard. Och sen var det en ytterdörr till nere i källaren liksom. Men den och själva ytterdörren som var liksom huvudentrén var målad brun. Dörrarna på altanen var målade i någon ljust rosa färg. Och jag trodde först att det kanske var att de hade varit vita men sen fått någon konstig reaktion typ i solen. Men jag kollade liksom, så jag skrapade och sen så kollade jag där liksom det inte, det som inte var utsatt för typ väder och vind eller så, det som låg skyddat, och det var den där ljusrosa färgen, så de hade målat med den färgen. Så jag målade om grunden så att den blev mörkt grå. Jag målade om alla ytterdörrar så att de var vita, inte garagedörren för, eller garageporten, för det var liksom så här plast på utsidan. Jag vågade inte måla det för jag tänkte det kommer bara flagna och då kommer det se värre ut om det är liksom flagnad färg än att det är en ful färg från första början, men en ändå, ja, men typ hel och ordentlig dörr liksom. Det var bara att färgen på den var ful. Och så målade jag som sagt alla fönster i hela huset, siktade om dem och målade dem för att de skulle hålla sig bra liksom, att de skulle vara i bra skick och hålla ute väta och sådär och allt. Och så målade jag altanen vit. Och det gjorde jag typ sista året vi bodde där innan vi flyttade. Jag bara, nu är jag trött på den här fula bruna altanen. För grejen är att själva väggarna, eller vad man ska säga, där var det liksom målat med brun färg. Och sen var golvet, jag vet inte om det var typ placerat med någon brun färg eller någonting, men så jag målade om hela altanen så att den blev vit. Och sen så laserade jag med en gråaktig färg på golvet. Men det här finns det bilder på den highlighten på min Instagram om man vill titta. Vad gjorde vi mer? Jag tror inte det var så jättemycket mer. Alltså det här var ändå under flera år som det pågick liksom. Jag hade nog inte velat göra om det nu, men i alla fall, vi sålde huset sen för att vi fick reda på att den här gården som vi bor på nu, jag skulle kunna göra en annan storytime om det, alltså hur det gick till när vi köpte gården och vad vi har gjort här hittills. Om ni tycker att det är kul att sitta och lyssna på mig som bara babblar om saker, alltså annars får ni, ja, tycker ni det är kul så säg det, för då kan jag göra en storytime om hur vi köpte gården och började bygga om och fixa här också. Men i alla fall, så vi började känna att nu är det dags att sälja det här huset. Och vi var och tittade på en annan gård innan vi bestämde oss för att köpa den här. Eller innan den typ blev till salu eller vad man ska säga. För det gick till på ett lite speciellt sätt. Det var inte
det här gamla vanliga, typ man tittar på Hemnet eller ser en mäklarannons, utan det var på ett eget sätt som vi fick tag i den här gården, eller vad man ska säga. Vi var och tittade på en innan, den var inte så bra. Den blev såld sen i alla fall, men ja, strunt samma. Så vi började liksom att, nej men nu ska vi sälja huset, nu är det dags. För vi kände så att man blir aldrig riktigt klar. Alltså det fanns alltid någonting man kunde fixa med och greja med. Just det glömde jag att säga där när jag berättade om att precis när man kom in genom ytterdörren, att det var två små garderober och så ett förråd där. Jag tog bort den väggen. Så att det rummet blev liksom som en inbuktning typ, fast det var liksom öppet, det var inga väggar, inga dörrar eller så, så att det blev en större hall där. Det gjorde jag också. Men vi bestämde oss för att nu är det dags för att sälja skiten, nu vill jag spara huset. Så vi gjorde det. Vi fixade i ordning det sista. Och jag minns att det var typ så här, typ golvlister i vardagsrummet. Som vi hade så här, bara skjutit upp i flera år. Bara, nej, jag orkar inte. Vi hade målat väggen och lagt nytt golv. Hade vi tagit bort alla gamla golvlister. Och sen hade vi inte satt dit några nya. Vi bara, nej, det behövs inte just nu. Så vi hade liksom skjutit. Det var sådana saker. Så vi gjorde klart allt sånt. Och så kontaktade vi en mäklarfirma. Och de, alltså det skulle vi nästan kunna göra storytime om för sig. Men alltså, jag vill ju inte hänga ut någon eller så. Men den mäklarfirman, alltså det var, åh gud. Det var typ som att han tog inte oss på allvar. Dels för att vi var fortfarande så ganska unga, eller vad man ska säga. Och att vårt hus inte var uppe i så här, alltså flera miljoner. Det var typ som att han tänkte, alltså det kändes lite som att han tänkte att, ja men de får ju provision för när de säljer. De får ju en viss del av summan som man säljer huset för. Och det var typ som att han, för det var en man som var liksom huvudansvarig för det här. Han vi hade mest kontakt med. Det var typ som att han bara, ja men jag kommer inte få så himla mycket för det här, så att det spelar inte så stor roll, bara det blir sålt typ. Och det roliga var att innan, för att vi fick kontakt med honom när vi var och tittade på den här gården. För att vi liksom bara, ja men om vi säljer vårt hus så kanske vi kan köpa något liknande. Då ville vi liksom kolla vad vi fick för de pengarna vi trodde på ett ungefär att vi skulle kunna få för vårt hus. Så det var så vi kom i kontakt med honom. Och han var väldigt, alltså så här i efterhand så borde vi liksom ha bara, nej vi tar någon annan. För han var väldigt oseriös redan när vi var och tittade på den här första gården. För jag vet att jag frågade, jag var bara nyfiken på varför gården skulle säljas. Och då så säger han, ja men det är ju allt mögel. Och jag bara okej. Han bara, nej jag skojar bara. Alltså väldigt så, han var väldigt, det kändes som att han var väldigt nedlåtande och väldigt, han brydde sig inte liksom. Det var inte så viktigt för dem. Bara att få huset sålt. Och då så står han och skryter om att, ja men om ni väljer mig då kommer ni få huset sålt för så mycket som möjligt. Och vi bara, det låter ju bra. För att ju mer vi får huset sålt för, ju mer pengar får vi in som vi kan lägga på den här gården som vi vill köpa. Så vi bara, ja men det låter bra. Men alltså han var, nej. Det var så himla rörigt och grejer. Men alltså i alla fall, vi fick dit en mäklare och sen en besiktningsman som besiktade huset och som men kollade liksom så här hur mycket, oj nu höll vi på att köpa en häst, det var inte meningen. hur mycket el som gick åt varje år och så här, vad driftkostnaderna var liksom. Och ja men sådana saker. Och sen så värderade de hela huset och fixade och grejade. Och sen så kom det dit en fotograf. Och vi hade redan börjat flytta saker till gården där vi bor nu. För att vi visste att vi skulle köpa den liksom. Var har jag inte varit och levlat? Jag har inte levlat så himla mycket ändå. Vi åker till Sandfjällgården, tänker jag. Där, så. Så vi hade ju liksom plockat undan väldigt mycket i huset och så här, jag hade liksom fixat så här inför fotograferingen, så att jag läste på jättemycket jobb med vad behöver jag göra, vad ska jag ta bort, vad ska jag ha framme liksom så här. Och det var så kul för att det kändes liksom bra, för när fotografen kom dit så sa han, åh vad skönt det är att fotografera ett ställe där man inte måste börja med att flytta på massa saker, det ser jättebra ut. Han så här flyttade undan min datorstol, den fick inte vara med på bild, men annars så var det så här. Okej, den stack ut lite i rummet för den var gulsvart. Men annars så var det så här, han typ ändrade ingenting utan bara, han bara tog sina bilder och sen var det bra typ. Och sen så kom huset ut på försäljning och sen så
fick vi ju se, så vi kunde ju följa budgivningen. Och jag tror att det var att om man sålde hus, om man liksom var säljare, så kunde man få en inloggning på, jag vet inte om det här var Hemnet eller om det var typ något liknande, men alltså en hemsida i alla fall där huset låg ute. Och då så kunde man se vilka som hade lagt bud på huset och vad de hade lagt för bud. Och då var det en person, så att, för de hade ju massa visningar, så det var många som var och tittade på huset liksom, så det var av stort intresse liksom. För jag antar att det var så här bra hus för typ barnfamiljer, var det många som var och tittade på, alltså så här, några sovrum och en trädgård och så här, i ett ganska lugnt område men ändå nära till skola och affärer och nära till stan typ. Så jag antar att det var det som lockade barnfamiljer. Men då så kunde jag se att det var en person som hade lagt ett så här riktigt skambud. Alltså det var typ i samma nivå som vi köpte huset för flera år tidigare, när det var så nedgånget och slitet och omodernt. Och då såg jag att det här var en gammal bekant till mig som jag inte hade haft kontakt med på jättelänge. Men sen så såg jag också, för att den här mäklarfirman, de delade sin annons på Facebook, för jag följde dem då, för jag ville liksom så här, ja men se typ. Jag ville se när de la upp annonsen på vårt hus och kunna gå in och titta på deras hemsida och titta på vårt hus liksom, för att det var kul. Och då säger jag att hon har liksom gillat så här den kommentaren, alltså, eller det inlägget där de har lagt upp vårt hus, men så har hon skickat ett skambud på huset på alltså flera hundratusen under vad det var värderat till. Och jag bara, ho. Jag liksom, jag hade lust att skriva till henne och bara, hörru, det gjorde jag inte såklart, men jag tyckte det var så, alltså det var så himla konstigt, för att det var liksom inte ens hälften av priset som vi begärde för huset som hon hade lagt bud på. Och det här var liksom precis i början då, innan budgivningen kom igång. Så att hon tänkte kanske att hon skulle lägga ett lågt bud. Jag vet inte, hon la inget bud efter det sen. Så det var jättekonstigt. För alltså de som höjde efter hennes bud höjde med typ så här 30 000 kanske. Alltså inte jättemycket. När det väl kommer till hus så inte 30 000 jättemycket liksom. Så jag tyckte bara det var så himla konstigt. Men det var en massa budgivningar och grejer så här. Och sen så till slut så var det en kille som var några år äldre än oss som bestämde sig för att köpa det. Och vi sålde huset för nästan 3 gånger så mycket som vi köpte det för. Så att vi var nöjda med vår insats. Sen hade vi såklart lagt pengar på huset också. Alltså när vi bytte nytt tak till exempel. Det var inte billigt. Men det täckte liksom ändå det vi hade lagt ut för huset. Så vi sålde det med vinst. Vi lyckades. Det tog lite längre tid än vi hade hoppats på. Eller vad vi hade tänkt oss. Men samtidigt så hade vi liksom inte hittat någon bra gård eller så under tiden heller. Så att det hade inte spelat någon roll. Då hade vi fått sälja huset och hyra en lägenhet och bo där så länge. Liksom så här. Och det var vi inte jättesugna på, någon av oss. Så att det slutade på bästa möjliga sätt. Vi sålde huset och hittade vår gård där vi bor nu. Och det var faktiskt hela historien. Alltså jag är jätteledsen om det blev jätterörigt. Jag hade inget manus eller någonting. Utan jag bara berättade efter jag kom ihåg saker. Och så kom jag på saker som jag skulle ha sagt. Och så måste jag flika in det i efterhand. Och det är då det blir rörigt. Så jag ber om ursäkt. Men jag hoppas att du tyckte att det var intressant att lyssna på. Kanske har levlat under tiden eller gjort något annat. Nu är det faktiskt färdiglevlat. För nu orkar inte jag mer. Men det känns som att jag har en luftbubbla i min hals också. Jag vet inte om ni har hört det under videon. Jag har inte suttit och hickat eller rapat, utan det är någon som sitter i min hals. Jag vet inte vad det är. Hur som helst, jag ska... Hur knakar det min handled också? Jag ska gå ut och ta en promenad med min hund, tror jag. Det är jättefint väder och det blåser inte så mycket idag. Så jag tror att vi ska ta en promenad. Och det är typ mina planer för dag. Men det är i alla fall färdiglevlat. Det var det jag ville komma fram till. Men så gick det till när vi köpte vårt första hus. Från att vi hittade det till att vi sålde det. Så ja. Tack så jättemycket för att du har tittat på den här videon. Jag hoppas att du får en jättebra dag. Hej då!